I det här hörnet har vi ett par vattenskålar till katterna. Men för att det inte ska bli alldeles blött på golvet så kan det vara en bra idé att ställa dem på en sån här bricka. Så här ungefär. Men det här riskerar att bli ett problem när dammsugaren kommer här och ska dammsuga. För den kan möjligen lyckas ta sig upp här. Det har hänt förut en enstaka gång. Så för att lösa det tänkte jag att vi ska höja upp den här lite genom att sätta hela den här brickan på en sån här planka. Så kommer den upp så här, så är det inga problem. Men den här plankan är ju alldeles för lång, så jag tror vi ska kapa den lite. Ungefär 37 cm borde bli ganska bra. Okej, vi testar. Så där någonting. Vi ser. Oj, där kom en katt. Kanske i mitten blir lite snyggare. Sådär någonting. Jag ska hämta vatten nu. Gott. Och nu kan heller inte den här komma upp här. Hur mycket den än försöker. För det är helt enkelt för högt upp. Bra, alla nöjda.